under 18 man måste ha väst. Man förlorar rätt mycket för det. Chili pili! Skulle vi inte kunna det alltså. Hon är jättetaggad. Nej, han Grolle gjorde ju inte det, men han var ju lite seg. Så den här hästen har ju ben överallt. Ja, ni skriker åt mig vilka hinder jag ska ta. Jag ser att du blir förvirrad. Är det någon i familjen Kalin som Ja, där har vi henne. låtar? Jag filmar. Jaha, nej, Josefina. Och Emma filmar. Jossan kör filmningen. Ska försöka få Harry att filma lite. Men de kommer ändå klockan ganska många. Groll och Rachel är ju... Det där typ var söt. Titta, är det visa också. Men känns som vi ska... Malin! Åh, här är sist. Ja, här är klart. Vi körde en hoppade sist. Och så har jag inte riktigt fått mina race-gener tyvärr. Där kör vi inte runt, va? Nej. Svänga snällt. Ja, men Soy kan vi ju dra bort med. Men Soy har ju för den här härliga talangen galopperat på stället. Han kan ju faktiskt det. Åh, det är så söt. Det är ingen svans. Det kan ju vara lite sådär lat. Jag tror den är jätterolig. Jag tror också det. Vilken nummer i startordningen? 4. Åh, kolla! Jag tror ett byte. Fram, men ändå. Oj! Vad är så söt. Varför inte riva hela? Han hoppar ju faktiskt över hindren. Ja. Groller det. Titta! De är inte klara. Kom igen nu, Harry boy! Ta så mycket. Kom igen, Harriet! Hon är långsam i alla fall. Hon är ju dressyrryttare. Vad fan är det för lång väg? Kom igen, Harriet! Ursäkta! Det är ju långsamt. Ja. Kom igen nu, Harriet! Där ja, nu så. Driv, Harriet! Driv! Harriet driver hela kroppen, det är så skönt. Ja, och kila på allt. Men det är så väldigt sjukt. Nu så. Vad så.